När vi kommer på såna här småvägar så här, de är fina bara med riktighet, inte med fullt med hoj. Fullt med hår? Nej, men alltså dåliga vägar. Nu har ju gått fina vägar. Ja, gjort. Ja, fast de är väldigt små. Ja. Ja, med riktigt fina cykelvägar. Ja. Det tycker jag är trevligt. Ja, vart är vi nu eller? På Lands. Ja. Porto på Lands i alla fall. På Lands ligger i landet. Till Porto Cristo. Nej. Kommer jag ihåg det? Ja. Det är fint här. Det gör fint. Det ska mer solstrålar ut här. Ja. Folk sitter ute då, men gör de inte hemma snart? Jag tror inte de gör det ens nu hemma. De var på marken. Det är 35 grader. De var på marken. Jag på marken nu, de sitter i shorts ute då och äter kålsoppa. De har dunjacka på sig. Ja, jag tror jag med de har. Mössa kanske till och med.